Hej! Skulle du vilja handskas lätt och enkelt med dina känslor? Du vet de där känslorna av frustration, oro, stress, rädsla, hopplöshet, ilska och så vidare. Tänk om du kunde transformera dem och istället känna ett inre lugn, en trygghet. Hade det varit intressant? För cirka 7-8 år sedan så lärde jag mig en fantastisk teknik av Eva Karl-Wallin som gör just detta. Transformera osköna känslor till ett lugn. Nu kommer jag starta en ny omgång av Expand-metoden där du kan lära dig den här tekniken. Det som den här tekniken gör, det är att den hjälper dig just att frigöra de här jobbiga känslorna. Transformera dem så att du kan känna ett lugn igen och känna dig mer harmonisk. Och det är så att när vi lugnar stressen i kroppen så fattar vi inte bara bättre beslut, utan vi blir klokare, vi blir visare, vi lever ett bättre liv och lite på den inre vägledningen som vi har. Alltså den här vägledningen med vår själ som egentligen vet. Men när vi går omkring med massa stress i kroppen så glömmer vi av den här vägledningen. Eller rättare sagt, vi hör den inte. Vi känner inte. Utan vi hamnar mer uppe i stressen, i huvudet, prestation, vad som måste göras. Och det blir mer kaos. Kan vi lugna kroppen, lugna systemet, så kommer vi in till kärnan, själen. Där vi bara vet. Där vi känner det. Så att den här tekniken går ut mycket på att komma ner i kroppen, lugna kroppen, få bort de här, eller rättare sagt, jag ska inte säga att vi inte att vi får bort dem, utan vi transformerar dem. Vi neutraliserar dem så att vi hittar ett lugn inom oss. Ja, nu i slutet på oktober så tänkte jag som sagt att köra igång en ny omgång. Och skulle du vilja vara med? Där du kommer få lära dig hur du rensar de här jobbiga känslorna och neutraliserar dem. Hur du omprogrammerar negativa känslor till stärkande. Hur du hämtar information ifrån kroppen. Hur du använder dina minnen för att göra din framtid enklare. Hur du frigör dig från generationsmönster och trauman som har kanske påverkat många generationer tillbaka. Det är så också när vi jobbar med oss själva och bryter mönster inom oss. Så hjälper vi även 7 generationer bakåt i tiden och 7 generationer framåt i tiden. Vill du lära dig, du kommer få lära dig också hur du frigör stress ifrån ditt system. Och hur du frigör smärta ifrån kroppen. Hur du plockar bort entiteter, energiimplantat och neutraliserar förbannelse. Så att det här är en teknik som där du hjälper dig själv, men också att du kan använda för att hjälpa andra. Jag tycker personligen att det här är en fantastisk teknik, vilket jag har använt mig otroligt mycket av sedan jag lärde mig då för 7-8 år sedan. Det har hjälpt mig komma fram som företagare, fått fler kunder, hjälpt mig att hitta ett lugn i min vardag så att jag kan älska, alltså jag gör verkligen det jag älskar att göra. Hjälper mina kunder, är hemma mycket, tar hand mycket om mig själv, tycker om att vara mycket i naturen och jag får möjlighet att vara där också. Vi ska bygga vårt drömhem som känns helt fantastiskt. Där jag kan hålla kurser för mina kunder framöver också. Den här kursen kommer vara på nätet så att vi kommer träffas på Zoom en gång i veckan
under 10 veckor. Så att 1,5 timme varje vecka. Och de här kurstillfällena spelas också in. Så är det vid något tillfälle du inte kan vara delaktig, så kommer du att kunna se videon efteråt. Så att du får ta del av det. Jag kommer också skapa en grupp, en Facebookgrupp, där vi kommunicerar. Så det blir en väldigt tajt grupp. Som gör också att man skapar nya kontakter med andra personer som också går utbildningen. Sen är tanken också, när du har gått utbildningen så har du din, den här gruppen där ni fortsätter att jobba och hjälper varandra. Vilket jag har gjort när jag och med Eva-Karin, eller gick utbildningen med Eva-Karin. Så varje vecka nu under 6-7 år så har jag fått hjälp med att rensa mina saker, men också hjälpa min kollega då som jag rensar hos. Och det är så otroligt värdefullt. Och sen naturligtvis hjälper jag, kan rensa enbart på mig själv. Men ibland så är det så att vi ser inte våra egna saker. Och då kan det vara skönt att ha lite hjälp och support för att komma djupare i processen. Jag tänkte jag ska bara läsa lite grann vad en av deltagarna skrev som jag fick från i våras när jag hade sista utbildningen. Så det här skriver Katarina Modig som var med på den utbildningen. Expand-utbildningen har gett mig ett enkelt, lättillgängligt och utvecklande verktyg för att rensa och sortera blockeringar. Många olika sätt, fantastiskt att komma åt dem ur det innersta. Madeleine delar så generöst och kärleksfullt av sin visdom och tid under hela utbildningen. Så fint också att utbildas i en sluten grupp med massa stöd och övning under hela utbildningen. Ett värdefullt livsverktyg för mig själv som jag också kan hjälpa andra med på ett enkelt sätt. Om du tycker att det här låter intressant så hör gärna av dig och var med på utbildningen. Vill du testa den först så hör av dig så bokar vi in ett möte så får du känna hur tekniken känns. Jag hoppas vi ses och ha det så gott. Hej då!